So can we have that takes? Back it as og rundt og sitt bra og vinke og ligg og ligg. Vinka. Bra. Och snurra runt. Nej, vänta. Får du vänta? Lägger vi det? Titta på mig. Vänta. Varsågod. Varsågod. Duktig tjej. Och lik bra och bam nej lik först lik och bam bra. Ligg och pan. Ligg. Och pan. Bam. Bra. En gång till. Bra. Sitt. Vinka en gång till. Vinka. Vinka. Så ja, duktig. Och runt. Och sitt. Bra. Och ligg. Ja. Och bam! Lik. Ja, jag vet inte jag vet. Lik. Och lik. Tappa koncentration. Nu är det bye. Och det är då. Vinkar vi.